Nu är vi i fas 4. Härligt att vi har lämnat fas 3. Om nu Farah har blivit medlem, vad är då viktigt att tänka på som förtroendevald? Just det, välkomstkedjan. Dags för kontakt! Hej Farah! Hej hej! Ja, nu ser jag dig. Återkoppling är alltid jätteviktigt att tänka på. Vad kul att ses igen! Ja, verkligen. Jag såg att du hade blivit medlem. Hur var utbildningen? Ja, jag tyckte den var jättebra. Nu känner jag att jag verkligen har fattat mycket mer. Och det här med kollektivavtal och så som jag inte förstod innan förklarade de väldigt bra. Så att det känns bra. Men vad kul. Visst fick du lite information om oss med telefonnummer och öppettider och sådär? Ja, fast du får jättegärna skicka igen. Jag mejlade till dig. Inom 3 månader ska ett andra möte ske med den nya medlemmen. Viktigt här är att den nya medlemmen snabbt känner att den får något som den tidigare inte hade. Nu är det viktigt att vi är relevanta för Farah och håller det vi har lovat. Jag kommer hjälpa henne att se över hennes LAS-dagar och självklart kommer jag också berätta fördelarna med ett autogiro. Ett tips till er är att se över välkomstkedjan. Materialet hittar ni på insidan. Välkommen till Kommunal, vad kul att du är medlem nu. Ja. Ha det bra, hej då. Hej då. Kom ihåg att fira när ni har skrivit in en ny medlem, för ni har faktiskt sålt den bästa produkten, vilket är medlemskapet. Nu vet jag vad ni funderar på. Vad händer med Lena? Det får ni veta i nästa avsnitt. Ja, nu har jag varit på den här medlemsutbildningen och jag tyckte den var jättebra. Det var jätteintressant och jag känner att jag har förstått nu vad facket är för någonting. Jag har även fått hjälp att lära mig det här med LAS-dagar. Så nu har jag börjat ha koll på mina dagar och jag står faktiskt näst på tur för att kunna få en fast anställning, för jag hade jobbat så många dagar. Och det kändes också viktigt att förstå det här med att de här rättigheterna som jag har på jobbet, de omförhandlas hela tiden och de kan försvinna om inte facket är starkt. Så det känns ju jätteviktigt.